Ja, på en vindpinande arena här på Skarpebro står alltså Martin och Raymond. Det ser ut som ni körde ganska hårt. Vad känner ni då? Ja, mycket skridskor då. Ja. När det behövs. Matchen mot AIK borta här i helgen, den började inte så bra. Ni hade 0-3 efter 18,5 minuter och därefter tog ni en timeout. Vad sa ni något speciellt där i timeouten? Första... Jag får en hörna i början och gör en bra hörnvariant, gör 1-0. Sen får vi ett tappar in en boll lite mer... Det är sånt som händer ibland. Sen tycker jag vi kommer med i matchen hyfsat. Klanta till, hon har riktigt bra anfall och klanta till och gå bort med för mycket folk. Och så står det 3-0 helt plötsligt då. För det tar de morgon på det misstaget. Sen efter vi tar timeout så... Jag vet inte, vi sa något speciellt så egentligen, men... Det är väl, de lyfter inte det. Ni hade reducerat till 3-1, var du på gång då lite grann? Ja, det är jättebra. Spelar väldigt bra och sen har de en väldigt duktig motvakt. Hon är också med i deras lag. Första halvlek är 3-0, vi bränner en straff, bränner ett friläge. Andra halvlek bränner vi 2,5 friläge och så några bra skott och som hon räddar. Och... Samtidigt, man måste göra mål på de chanserna man får. Med facit i hand var det en rättvis seger trots allt. Ja, absolut. Hur mycket påverkar det faktum att ni efter uppvärmning konstaterades att ni fick åka till en annan arena? Var det lika för båda lagarna? Det är lika för bägge lagarna. Nu har ni vårat lag att värma upp 2 gånger och deras lag han bara värma upp en halv gång. Så det påverkar givetvis. Är det något speciellt ni ska ändra till matchen mot Tranås nu på kommande lördag? Nej, det tycker jag inte. Utan vi kör väl på i vårt gamla spel där. Det är ingenting vi behöver oroa oss för en förlust mot AIK borta då i detta läget. Okej, vi siktar mot Uppsala fortfarande alltså. Tack så mycket grabbar.